Hallå, nu blir det månadens favoriter. Lite sent, men... Och ja, ifall ni undrar vart jag är så sitter jag faktiskt på balkongen i den här videon. Den här månaden så har det varit ganska mycket så här... Ja, det är väl rätt så mycket sminkprodukter. Men ja, jag tänkte börja. Min favoritsminkprodukt den här månaden, eller ja, förra månaden... Har nog varit helt klart The Rocket Volum mascara. Den ger verkligen jättebra effekt. Som ni kanske kan se, men nu har jag lite andat på ögonen också. Men jag tycker verkligen att den här är fantastisk. Jag ångrar verkligen inte att jag köpte den. Den är jättebra. Sen så är det min Garnier Roll-On Under Eye Concealer. Och den här tar verkligen aldrig slut. När var jag köpte den här? Det var... Typ, jag vet inte, det var hur länge sedan som helst i alla fall. Jag har använt den här varenda dag och den är fortfarande inte slut än, så jag tycker det är väldigt bra. Den här är faktiskt börjat använda lite mer nu på sommaren som mer, vad ska man säga, foundation. Nej, men inte helt som foundation, men alltså man hejar bara lite grann på kinderna så där för att täcka det mesta. Istället för att dra på foundation i hela ansiktet, så det tycker jag verkligen är bra. Sen så har jag ett läppglans som jag använder typ varenda dag hela tiden. Och det är bara det här vanliga läppglanset från H&M. Det är inget speciellt med det här och jag köpte det faktiskt på rea för 10 kronor. Så det är inte så speciellt. Men det är, jag tycker att färgen är jättefin. Färgen heter Kisses for Sale. Sen så har jag min vita kajal från Isadora. Som faktiskt är ny för den här månaden. Som jag köpte i Stockholm. Och ja, alltså som ni ser så har jag använt den rätt så mycket. Och det är en sån här snövit färg. Sån här glittrig. Den heter faktiskt Snowblink. Och det är nummer 98. Och man ser ju på färgen här att den liksom är vit. Och jag tycker att den är jättebra. Jag tycker verkligen att den ger bra effekt då. Sen så är det mitt puder från Isadora. Det här har jag också använt väldigt mycket. Och även det var en ny sak för den här månaden. Det är då från Isadora. Och det är färgen Matte Blonde nummer 30. Och det är speciellt för anti-shine. Och det tycker jag att den verkligen fungerar till. Och det är en ljus färg som blir bra. Så här. Så nu tänkte jag övergå till skönhetsprodukterna. Tänkte jag då göra. Då har jag använt som jag har typ varenda månadens favoriter sedan jag köpte det. Men mitt Carmex Lip Balm. Alltså det här är så bra. Ni måste köpa det här. Alltså lider man av torra läppar eller någonting, det här tar bort det direkt. Det är så sjukt bra och det finns att köpa på ICA för typ 40 kronor. Sen så har jag min punktbehandling som det heter. Nej, men för mot finnar, ni vet, som man kan ha. Det här är från apoteket. Det här är typ som en sån här pensel som läppglanset har. En pensel i en kork. Nej, men det är ett medel som... Som så här, som torkar ut finnarna. Man hänger bara det som en pensel. Då pluttar man ut lite på en finne. Och sen så låter man det typ verka över natten eller över dagen. Och det förebygger finnar och orenheter både dag och natt. Och det torkar ut finnar och orenheter. Sen så har jag en jättebra produkt. Och eftersom att min hud inte mår så där jättebra just nu. Nu har jag ju täckt över det med smink så svart som jag är. Men det är den här... En sak som hjälper mot mina ansiktsproblem, tänkte jag säga, det är den här. Gentle Cream, vad heter den? Gentle Cleansing Cream. Och det är typ som en ansiktsmask, ni ser. Det är så här peeling, ni ser de här mörkrosa kulorna inuti. Och det är då en kräm. Det funkar så här. Vad tänkte jag säga då? Ja. Den är från Nivea. Nej, men man fuktar ansiktet, man fuktar händerna, man trycker ut en klick. Och sen så här gör man så. Och sen så gnuggar man in huden med så här cirkulära rörelser. Som det står på förpackningen att man ska göra. Och jag tycker verkligen att det ger förändring. Jag har ganska flammig hud. När jag inte har smink då. Men jag har ganska flammig hud. Alltså att den blir väldigt röd, lätt och sådär om man nuddar den. Men alltså rodnaden försvinner typ nästan helt. Ansiktet känns jätteåterfuktat. Alltså ansiktet blir helt ljusare. Och man... Ja. Sen så har jag min ansiktskräm från Garnier. Och det är då den här Pure Active-krämen. Och
den har Soin Hydrant 24 hours, bla bla bla. Men jag brukar typ använda den på morgon och kväll i alla fall. För jag tycker att det, alltså att huden blir väldigt återfuktad då. Och det tycker jag känns skönast. Sen så har jag lite hårsprayer. Och då kan vi börja med den här. Nej, vi börjar med den här förresten. Mitt Wella Hairspray. Som jag typ, ja, som jag verkligen älskar. Oj, jag bara. Som jag älskar. Nej, men den är så bra. Det står här extra stronghold. Och det är det verkligen, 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 verkligen. Man kan köpa den här för typ asbilligt pris. Typ 39 kronor tror jag. Tror jag, jo. På Åhléns. Och jag tycker att det är ett jättebra pris för en sån här stor förpackning. Så mycket bra hårspray. Sen så har jag mitt torrschampo från Sacha Juan. Så står det Sacha Juan Stockholm. Så exklusivt här. Det är Volume Powder Professional Hair Care. Det är då ett torrschampo som låter så här. Men jag tycker att det här är jättebra, verkligen. Alltså, jag är ju en sån som har väldigt lätt flottigt hår. Det verkligen tonar ner på flottigheten. Alltså håret blir helt matt. Ja, jag tycker det är bra. Men doften. Alltså luktar hur gott som helst. Det luktar typ fräscht eller någonting sånt. Alltså fråga min pojkvän Matteus. Han älskar den. Han älskar lukten. Det märker man. Har jag på mig den här i skolan, då kommer han som en magnet. Bara. Nej. Det var nog det här. Och ja. Hoppas ni tycker om mina videos helt enkelt. Och tack så hjärtligt för. Vad är vi på nu? 7000 prenumeranter. Det är helt sjukt. Det är helt sinnessjukt. Jag sitter bara. Så här sitter jag hemma bara.